vikingasteven efter skeppet Ormen Långe. En skulptur som nu finns på Hamntorget i Henån och som är gjord 1986 av konstnären Fred Leiman. Det här skeppet är ett minne från de gamla sägner som finns på Orust när det gäller byggande av vikingaskepp. Och att Ormen Långe, Olof Tryggvasons vikingaskepp, skulle vara byggt på Orust. Den konstnärliga utformningen som nu vi kan se här på Hamntorget är också försett med ordstäv i runliknande form som berättar om olika händelser och traditioner på Orust. Och det står bland annat det här ordstävet på Orust-dialekt att det är skid till kärring som inte kan bygga i ICA.